Nu ska vi verkligen kvadratkomplettera denna gången. Så nu ska vi ha a där. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 8x. Subtrahera med 9. Är lika med 0. Okej, det första steget är att ni ska ta bort konstanterna. Så har vi plus 9 där. Plus 9. Det är den första steget. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 8x. Är lika med 9. Okej. Det sista steget är exakt samma som vi gjorde i första uppgifterna. Vi ska leta efter det sista där. Okej. Det ska vi ha. Som ni ser här. Vi har ju b. Vi ska leta efter b. Så vi har 2. X multiplicerar med. Det måste vara 4 där. Så det b måste vara 4. Så b upphöjt till 2 måste vara 16. Så plus 16 där. Och det här är ju en ekvation. Så allting som vi gör på ena sida. Gör vi också på andra sida. Så. Nu är det x upphöjt till 2. Addera med 8x. Addera med 16. Är lika med 25. Om man har gjort rätt den här. Den här vänsterled. Den här. Då har vi x addera med 4. Parentes i kvadrat. Ska vara. Är lika med 25. Och så om vi tar roten ur av båda nu då. Så har vi x addera med 4 är lika med positiv negativ 25. Då har vi minus 4 till båda led. Så har vi 0 där nu då. Så har vi x av 1 är lika med minus 4 addera med 25. Som är lika med 21. Sen x av 2 är minus 4 så där är med 20. Ah, nu har jag fel igen. Där är fel. Såg jag nu. Därför det är alldeles för mycket. Tänkte jag då. Där. Ah, det måste vara fel också. Den där är svaret där. Det ska vara 5 där. Roten ur 25 är 5. Då är det 1 där. Och minus 5 där. Det måste vara negativ 9. Okej. Okay. Vi tittar på b nu då. B. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 4x. Sen minus 3 där. Minus 3. Är lika med negativ 3. Och sen har vi här. Har vi 2x multiplicerat med 2. Därför måste vi ha 4x. Så vårt b är ju 2. Så b upphöjt till 2 är 4. Och sen plus 4. Okej. Okay. Om man har gjort den här delen rätt så har vi x plus 2 upphöjt till 2. Alltså a plus b. Det här b är ju. Ja, jag skulle kunna skriva här också. A är ju x och b är lika med 2. Så b upphöjt till 2 är lika med 4. Så här är a plus b nu. Är lika med 1. Så om vi tar roten ur av båda. Så har vi x. Plus 2. Är lika med. Positiv negativ 1. Så minus 2 där. Minus 2. Där är 0. Så vårt x av 1 är lika med. Negativ 2. Plus 1 som är negativ 1. Sen x av 2 är lika med negativ 2 minus 1 är lika med negativ 3. Okej. Okay. Vi tar c nu då. Då har vi minus 5 där, minus 5 där. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x är lika med negativ. Så om vi tittar här nu då, vi har negativ 2x multiplicerat med 3. Så vårt b är lika med 3. B upphöjt till 2 är lika med 9. Så är lika med är plus 9 där, plus 9 där. Okej, okay? Om man har gjort rätt den här så har vi x minus. Vi har ju minus före. Så det ska vara minus 3 där. Upphöjt till 2 är lika med 4. Tar man roten ur till båda. Så har vi x minus 3
är lika med positiv negativ 2. Så plus 3 där, plus 3 där. Så vårt x sub 1 är lika med, den här är 0 nu, är lika med 3 plus 2. X sub 2 är som är lika med 5. X sub 2 är 3 minus 2 som är lika med 1.